Då var vi framme vid den fjärde interpellationen idag och den är interpellant är Per Jameson, Moderaterna, behörigheter i journalsystemet. Och jag frågar regionfullmäktige om interpellationen får ställas. Och då är ordet begärt utav Per Jameson, Moderaterna. Varsågod. Ja, det börjar bli sent på dagen och vi är nog många som egentligen längtar hemåt eller till andra små ärenden. Men det här är en viktig fråga. Den handlar i grund och botten om tilliten till journalsystemen som är en av de viktiga nycklarna för framtidens hälso- och sjukvård. Och min fråga gäller om behörigheter till journalsystem som bygger på en revisionsrapport som heter Styrning av behörigheter i journalsystem som revisorerna gjorde i september 2014. De upptäckte en hel del problem och i grund och botten kan man säga att det bygger på att verksamhetscheferna har till ansvar att se till att personer som jobbar på deras enhet har rätta behörigheter i journalsystemen. Men också till ansvar att se till att den som har slutat på enheten inte har kvar de här behörigheterna. Alltså gallring eller rensning. Och här hittade man ju tyvärr en hel del problem på uppföljning och rutiner när det gällde detta. Och jag har då frågat ansvarigt råd. Har dessa anmärkningar från revisorerna följts upp? Finns det en plan för åtgärd? Och när kommer åtgärden genomföras och effekt uppnås? Och då är ordet begärt av Margareta Fransson, Miljöpartiet. Varsågod Margareta. Tack så mycket. Jag tycker det är bra Per att du har ställt den här frågan för det handlar ju om patientsäkerhet. Det handlar om IT-system, följsamhet till rutiner och riktlinjer. Nu vet jag ju att ni alla har läst vad jag har svarat så jag tänker inte räkna upp det egentligen. Men det som är utmaningen egentligen är väl i grund och botten att både många inom politiken, kanske jag själv är en del av det, men också medarbetare saknar egentligen förståelse för IT-säkerheten. Och det här är en av de anledningarna till vad revisorerna har kommit fram till. Det är en brist att ledningssystemen inte är kända. Och så när inte våra ledningssystem är kända, ja, då blir ju efterlevnaden låg. Ett sätt att göra ledningssystemen kända det är ju faktiskt att uppdatera riktlinjer men även genom utbildning. Och det där jag upplever ändå att vi som verksamhet har satt igång med att göra men också planerar att göra under hösten. Och då är replik begärd av Per Jameson. Varsågod. Jag vill tacka för svaret som jag tycker var väldigt bra. Men jag noterar att utbildningar för de lokala behörighetsadministratörerna och det sker då kontinuerligt sägs det. Och uppföljningsmöten med de som har befintliga lokala behörighetsadministratörer, alltså som redan har uppdragen för att tydliggöra riktlinjerna och rutinerna. Det ska ske hösten 2015. Ja, ett år efter revisorerna har upptäckt de här bristerna. Men det som jag oroar mig lite i den här historien det är att verksamheten har agerat utifrån revisionsrapporten. Det är tydligt ifrån svaret. Men regionstyrelsen har inte gjort det. Det här är inte, den politiska ledningen har inte agerat i den här frågan som jag anser ligger på en väldigt hög strategisk nivå. Och här tror jag att vi behöver lyfta säkerhetsfrågorna ytterligare ett snäpp. Och jag minns en ganska het debatt när vi blev ganska hårt trängda angående Lex Maria-anmälningar som styrelsen inte hade noterat och agerat kring. Och jag skulle påstå att det här är precis på den nivån, men kanske lite lugnare tonfall.
och då genmäle begärt utav Margareta Fransson. Varsågod. Det här med patientsäkerhetsfrågor de är jätteviktiga och de ligger precis som du är inne i regionstyrelsens ansvarsområde. Men jag tror nästan Per att jag skulle vilja veta vad du föreslår att regionstyrelsen skulle ha gjort i det här ärendet. Jag tycker också att jag skulle vilja veta vad du tycker att jag mer skulle ha gjort i detta ärende. För du verkar ändå ha svar och då kanske är så att jag behöver hjälpa dem för att se vad du säger. Och då ett avslutande genmäle av Per Jameson. Varsågod. Jag skulle gärna sett att styrelsen hade på eget initiativ följt upp den här rapporten. Nu noterar jag, eller det är ändå så att vår väldigt kompetenta organisation har ju åtgärdat väldigt mycket, det ser vi i svaret. Jag är inte orolig för det. Och jag är å andra sidan ganska nöjd med andra delar, till exempel med införandet av ett tillgängligt journalsystem som kommer ske under året. Så att, men jag känner ändå att den här typen av frågor, alltså när det gäller patientsäkerhet, där har styrelsen fortfarande, oavsett om det är landstings- eller regionstyrelse, problem att agera tillräckligt fort. Det var likadant under den här perioden med Lex Maria i Motala. Och jag känner att det är så fortfarande. Här tror jag man behöver hitta en modell för att agera. Och med det var det slut på det replikskiftet. Och det är även tom på talarlistan. Och Margareta Fransson har begärt ordet igen. Varsågod Margareta, ursäkta. Tack så mycket. Det är väl bra Per att du tycker att vi borde ha agerat i regionstyrelsen. Jag bara undrar, vad mer skulle vi ha gjort? Vad hade blivit någon ändring på det här överhuvudtaget? Jag tror inte att det hade blivit någon skillnad överhuvudtaget. Men jag tror att det känns bra för dig att hitta någonting. Sen är det ju också så att det är klart att jag har ju diskuterat det här med patientsäkerhet och säkerhetsfrågor tidigare under den här förra mandatperioden. Jag har diskuterat det här med följsamheter till RO-check till exempel. Jag tycker ju att det här är allvarliga frågor. Samtidigt så vet jag ju att det är någonting som vi behöver ta tag i. Men Per, jag vill veta vad du har tagit för åtgärder förra mandatperioden när jag har lyft de här frågorna om säkerhet. Vilka åtgärder har du vidtagit för att det ska bli bättre överhuvudtaget? För du har ju suttit med mig i regionstyrelsen. Och jag tog det där ja som en begäran om en replik. Ja, det är en bra Varsågod, fråga. Varsågod Per. Det där är en bra fråga. Jag ska inte dra ut allt för långt på den här debatten, Men jag säger som jag nyss sa, att jag tror att man behöver hitta lite mer rutin för att agera på den här typen av frågor i styrelsen. Och lite snabbare. Även om det självklart är ofta oppositionens roll att upptäcka eller kommentera och diskutera den typen av problem. Och jag skulle nog påstå att jag i min egen grupp har varit ganska aktiv i att diskutera just den frågan. Hur kan styrelsen bli lite mer snabbfotad för att möta de här frågorna? Ja, det tycker jag. Sen känner jag mig inte helt förberedd på om jag har gått upp i någon debatt eller liknande. Men internt har jag agerat för detta. Och jag tror att vi kan göra det fortsättningsvis också. Faktiskt hitta modell att vi blir lite snabbare. Och då är replik begärt av Margareta Fransson. Varsågod. Tack så mycket. Tidigare idag så sa du att vi i koalitionen vi kännetecknades av otydlighet, tystnad och inte förberedda. Jag tror jag lämnar tillbaka de orden till dig nu i den här replikskiften. Sen tror jag också att det finns väldigt mycket intressanta frågor kring det här. Och jag tror också att det finns en avhandling som jag har läst som jag tycker är väldigt intressant, som jag rekommenderar väldigt många att läsa. Och den handlar just om att vården många gånger faktiskt är rädd för olika typer av IT-system. Det handlar om makt, det handlar om yrkesstolthet och möten som påverkas när nya IT-system införs i vården. Tyvärr hinner vår hälso- och sjukvård inte med i den här snabba samhällsutvecklingen, för den förändrar sig snabbare än vad vi ställer om oss till.
Och det kommer ju aldrig ändra sig när det kommer nyexaminerade eller andra teknikkunniga, utan vi har den här situationen vi har. Om vi inte också tänker oss för att verkligen lära ut att IT är ett verktyg, IT är ett viktigt verktyg i patientens process, att det är minst lika viktigt som att kunna ha ett fungerande stetoskop. Så där tror jag, och jag tror att jag håller med dig också, eller Per, att vi håller med varandra, att vi har en del att göra när det gäller IT och IT-utveckling. Och då en avslutande replik till Per Jameson. Varsågod. Jag tar gärna tillbaks den synpunkten att jag tycker att man har varit passiv, och jag behåller gärna den synpunkten. Där, och jag delar också bilden att vi har mycket att göra IT från att vara en separat fråga till ett naturligt verktyg i verksamheten. Och där finns det massor med olika saker att göra. Det handlar om det här att följa upp säkerheten i systemen. Det handlar om att tillgängliggöra dem. Det handlar om användbarhet. Och det handlar om införande av nya system på ett effektivt sätt. Och där har vi till stor del samsyn. Eller jag tror vi har samsyn egentligen överallt i detta. Och med det var det slut på det replikskiftet, och det är tomt på talarlistan. Och jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Kan vi också notera att interpellationen är ställd och besvarad?